Hej, välkomna till den första intervjun inför Kropps första match i Division 7. Och med oss här har vi Lars Olofsson som är assisterande tränare i Kropps GIF. Vad tror du om matchen idag? Jag ser fram emot detta med tillförsikt. Vi har haft mycket bra träningar och mycket uppslutningar på träningar och så att det är vi förhoppningsfulla. Vi har absolut inga som helst krav på oss och det känns väldigt bra och grabbarna är taggade så att det här kan bli hur bra som helst. Inför den här matchen så har vi ju spelat en match mot ett Division 6-lag. Hur ser du på den utvecklingen som har varit inför matcherna? Det har bara blivit bättre och bättre hela tiden. Ja. Alltså, vi är ett helt nytt lag. Alltså, vi ska spela ihop ett helt nytt lag med människor som kanske inte känner varandra sedan innan och så. Och få detta till att funka. Det har vi gjort mycket bra. Mycket bra på matcherna. Och sist mot Simrishamn så var det ju ett mycket stort seger framåt. Så att det ser bra ut detta. Det ser jättebra ut. Idag så är vi 15 man i truppen, men jag tar 16 för mig. 16, ja. Så det är fullt lag. Vad tror du själv här under första matchen? Om du får säga. Det är svårt att säga, jag känner inte till någonting med vad Torekov ställer på. Men du har sett de första matcherna på säsongen. Jag har sett de första matcherna. Utvecklingen. Kan vi upprepa spelet mot som vi hade mot Simrishamn idag så tror jag på en mycket bra insats. Nu som jag säger, jag vet ingenting om Torekov och vad de ställer på banan och hur läget är i den truppen. Men gör grabbarna sitt jobb och vi går ut och har kul så. Ja. Så blir detta bra. Det blir mycket bra. Bertil har lagt ner ett mycket stort arbete på detta och grabbarna har ställt upp så det är kanon. Tack så mycket. Varsågod.